var också är svårt. Alströmergatan 49. Längre ner. Oj. Nej, se inte det på isen igen. Jo. Jävla hisstema. Får vi trycka på våningen här? Ja, den var redan intryckt. Nej, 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 nej. Kom igen nu, lilla hissen här. Vi ska åka ner. Jag vill inte vila någonstans. Så får du låta dem vara då. Jävla hisstema. Den åkte? Nej. Stå kvar här. Even this.